Själva vattnar mer tid har happy av igen där. Hur så upplevde du den resten? Upplevde han jämnt står. Nek närdister. Men jag vill vinna de flesta och spela hamnplan det stall ja. Det var så stilt i början, vi fick spela kvar men nu gångt den vägen. Vi kämpar väl och nu manglar bara få bollen kassan. Det nekva chanser och det får nog komma. Tid hade en så jag vet Jan Firemarsen och vunnit tar 8-0 och får så happy och 0-0. Det nökter vi Tassines som finns här det gör. Ja, vi har för fast i här det Lars. Vi har alltid jag vill ha upp sent mer men det får komma. Det är helt säkert. Hur är det att Larsen går gott med någon arbete samman och inte för den vågen gång ta? Det har alltid det fungerar väl. Det har alltid under vändning från första vändning är problem och det fungerar fint och nu börjar det känna någon annan att sätta efter spel någon och det är alltid därför det ska nog komma. Och just det som har haft så har det själva att det har mer spel än har själva. Hur så upplevde du akkurat det? Ja, vi var inte akkurat. Det är alltid bilder efter fram, jämndistor men allt i allt hade vi det var gott tacka dem till allt. Rätt så väl när det kommandest. Nu är det tröst i Ansmöt. Tack. Tja tack.